tänkte börja med att fråga, det här nya vaccinet som nu är på väg, vad ligger bakom det beslutet? Ja, så vi har lärt oss mycket från det här viruset. Det var en amerikansk expert nu i veckan som sa faktiskt att det här viruset följer inte våra regler. Så vi har blivit överraskade många gånger. Först och främst att skyddet inte varar så länge. Så vi har ju fått toppa upp dem med en tredje dos och fjärde dos. Och EU-kommissionen som ju köper in vaccindoset i hela EU helgarderade ju inte bara med valet av vaccintyper men även med att köpa in extra. Så vi har ju haft tillräckligt då för vintern och våren. Så men nu kommer vi till nästa steg och det handlar om mutationerna. Och det lärde vi oss ju då redan förra våren från de länderna som låg då något före oss. Va? Att de här mutationerna ställde till det. Vi hade alfa, vi hade beta, vi hade delta. Och sen kom omikron i november. Men EU-kommissionen förhandlade fram med företagen möjligheten att switcha, alltså byta till ett uppdaterat vaccin i något skede. Och nu har vi kommit till det läget att det är dags att uppdatera vaccinen. Och just den här veckan har varit väldigt intensiv med många expertmöten globalt. Och nu är ju myndigheterna, globala myndigheter och experterna i princip överens om att vi bör uppdatera vaccinet till hösten med en kombination av originalviruset, alltså det vi kallar för Wuhan, med omikron. Och då antingen första subvarianten BA1 eller då BA.4-5 som vi har haft nu. Så att det kommer att uppdatera vaccin efter sommaren. Och vi har ju stoppat alla inleveranser för övrigt nu till EU. Vi får inga inleveranser i princip därför att nu har företagen på och tillverkar och bunkrar då uppdaterat vaccin så att vi kan få det efter sommaren. Och hur stor kommer leveransen vara då i höst, Rickard? Kommer det räcka till hela befolkningen? Ja, det gör den och det är till och med så att vi har dubbelt upp. Vi har faktiskt både Pfizer och Moderna. Det är ju de två vaccinen som nu uppdateras som vi har använt mycket av. Och för att helgardera igen, de har haft lite olika strategier de här företagen, så har vi faktiskt bokat både Pfizer och Moderna till alla svenskar. Så att vi har över, men återigen, det betyder att vi kan dela med oss till andra delar av världen. Mm. Och finns det något datum när vi kan förvänta oss att det finns på svensk mark? Ja, planen just nu är att i september, alltså början på september ska det komma. Det är lite avhängigt om vi vill ha BA1 eller BA4-5. Jag är säker på att Ali kommer in på det där senare, det här med de svåra besluten som måste fattas här nu. Att, hur mycket data behöver du se och ska du försöka ligga allra närmast kommande varianter eller vill du ha någonting som du har lite mer information. Så att vi kommer att bestämma oss faktiskt nu. De globala myndigheterna och vi som köper in vaccin kommer bestämma oss nu i dagarna faktiskt. Men som det ser ut nu så är det från september och framåt som de kommer. Och behöver alla ta den här nya dosen, anser du, Rickard? Nej, jag överlåter det med varm hand till Folkhälsomyndigheten att ge rekommendationerna för hur vaccinet ska användas. Mitt jobb är så att du vet att se till att det finns vaccindoser det räcker. Men jag kan ju notera att det är väldigt många länder som pratar om att åtminstone erbjuda vaccinet till alla. Men att definitivt rekommendera och väldigt aktivt rekommendera att alla som är 65 plus och bor på äldreboenden och riskgrupper att de tar det. Jag tror också att det är Folkhälsomyndighetens nuvarande plan. Jag vet att regionerna ligger i startgroparna. Jag vet att jag till och med hört några regioner som tänker dra igång i slutet av augusti med vaccinationen. Stort tack, Rickard, för att du kunde vara med oss direkt från Zürich, alltså så här på söndag morgonen.